Hej och välkomna till Healthcare Direkt. Det är torsdag och klockan är 10. Idag ska vi bland annat prata med Bioinvents vd Martin Welschof. Vi ska ta upp Immunicum som har kommit med uppdaterade resultat från Mereca. Och även en studie i sannolikheterna för och lyckas med sin forskning. Men innan vi gör det så vill jag uppmana till att sätta en tumme upp på programmet och prenumerera gärna på kanalen. Det gör väldigt mycket för oss och hjälper oss mycket. Då går vi över till Bioinvent och vd Martin Welschof. Welcome to the show, Martin. Thank you. Happy to be here. Yes, in this week you announced a capital raise of 962 million Swedish kronor. Could you shortly sum up the parts, what you will cover? Yeah, so basically, first of all, of course, we're very happy because we got strong support by not only by a lot of money, but as I always say, by good quality investors. I think that's as important as the money itself. And obviously with this support, we can do things more robustly, quicker and more parallel. So it's not changing the strategy as such. So we're pushing forward with our portfolio, but we can do things in a more robust manner. What are the different parts that you will use the money for? Yeah, so basically, we also disclosed a summary of the use of proceeds. Some parts of the money will be used in order to support the 1206 ongoing development. Basically to have the flexibility to prepare also for conditional approval. That's the step that we will start now. And then, of course, whether we do a more accelerated development there, that really depends also on the data that we still have to generate. But at least we will be ready by the time then when the data is confirmed as it shows at the moment, that we can start a more accelerated path to approval. And then, of course, we have the other studies. That means 1206 in solid cancer, BT001, this is the oncolytic virus program that we run together with Transgene, and of course our TNF receptor 2 program, which also recently was very nicely highlighted by an endpoint article. There we can also do things, as I already said at the beginning, more robustly and more in parallel. And as I understand it from our chat yesterday, you have secured your financing up to 2024 and maybe even into 2025, right? That's correct. And that would even include also more clinical development and also a potential accelerated approval pathway for 1206. As an important part in this capital raise, you got the anchor investor Redmile, American specialist investor in this field, and is of course validating the company. But also this comes with a price, with a dilution of almost 33%. So in that regard, to the smaller shareholders, what would you like to say to them? Yeah, of course, it's always unfortunate, but this is the organic development for a biotech company, because I think at the end it's also good news for them. And I'm a small shareholder myself, not so much concerned about the dilution, because at the end what I'm concerned about is the value that I hold in hands after some time. And I think in that sense it's good for all shareholders, including also the smaller shareholders, that we now have the support in order to really generate significant value in the mid to long term. And that is secured. And I think that's the most important thing for all shareholders. When we're looking forward, what do you think will be the most important milestones for Bioinvent? Yeah, so this year, obviously, for 1206, there are two important milestones. First of all, once we move into the dose expansion part, which should be soon. Then secondly, around 1206 in solid cancers, we will give an update to the market by the end of the year.
then we will initiate a third program around Fc gamma R2b, which is our second Fc gamma R2b antibody, 1607. So that will be initiated during the second half of this year. And then obviously we started already 2 clinical studies. I mentioned them already, the TNF receptor 2 program 1808 and the oncolytic anti-CTLA4 program BT001. And both programs have been started. With 1808 we already have started to enroll patients. And if we're lucky, so we didn't forecast that, but we might see also glimpse of data for those 2 programs at some time point towards the end of this year, definitely next year. So, and then obviously once we have started 1607, we'll also generate data at some time point next year. So by the end of the year, we will have 5 clinical studies, which of course will on a continuous basis generate data and news flow. And for by 1206, in the beginning of the year, you presented a result. Could you shortly comment a little bit about that as well? Yes. So as I mentioned, so 1206 we are currently having in two studies, one for non-Hodgkin lymphoma, and the other one for solid cancer. And at the end of January, we had a KOL event around the non-Hodgkin lymphoma program. And there basically we gave a status where we are. So we are at the end of the dose escalation and already have a nice response rate, even though it's still early days, obviously. But we see, so what we presented there was 9 patients that we could evaluate at that time point. And out of those 9 patients, we had 6 responders, 2 complete and 4 partial. And I think the very interesting part besides the response rate is that for the complete responders, those are long enduring responses, which means for one patient, it's more than a year, and for the other patient, it's more than 2 years, and they're still ongoing. So this is actually something very interesting. Keeping in mind the patient population, those are patients who have received several lines of treatment, and they do not respond anymore to anti-CD20 based therapy. This will be really interesting to follow later on. So with that, I want to thank you for being in the show. Thank you very much. Happy to be there, and hopefully until soon. Thank you very much. Bye. Ja, då ska vi gå vidare i programmet. Och som jag sa så Immunicum, de har ju släppt uppdaterade resultat för sin Mereca-studie. Det är ju den här fas 2-studien där man testar läkemedelskandidaten Ilixadencel vid behandling av njurcancer. Den här studien är utformad så att den testas i kombination med läkemedlet sunitinib, och så jämför man det med bara behandling av sunitinib. Och den här studien som har vi pratat om tidigare, den var ju tvungen att mogna eftersom att medianöverlevnad var ju ett av de primära målen. Och man hade sedan tidigare en medianöverlevnad för den jämförande armen med sunitinib. Det man fick nu, då fick man ju medianöverlevnaden även för den aktiva behandlingsarmen, alltså den som du har i kombinationen Ilixadencel och sunitinib. Och det intressanta, det var då att medianöverlevnaden i denna armen, den kom in på strax under 3 år. Och då jämför man ju det här med det som vi vet sedan tidigare, att du hade en medianöverlevnad på drygt 2 år i sunitinib-armen. Skillnaden då mellan medianöverlevnaden var 10 månader ungefär. Och deras medicinska chef uttalade sig då att det här var substantiellt och kliniskt meningsfullt. Så nu har man ju kommit till en konklusion, kan man säga, när det gäller just det här viktiga målet. Sen, som vi har tidigare sagt, så är det ju kanske lite olyckligt för Immunicum då, att forskningen har ju gått vidare och man har immunterapi i behandlingen. Så det här är ju, tänkte jag säga, föremål för andra studier som de gör då i det som heter Iliad i fas 1b.
Och där väntar ju sig bolaget resultat i tredje kvartalet och det kommer ju bli väldigt intressant. För att återvända till resultaten så bör man säga att det som nu händer är att det pågår en fortsatt uppföljning. Men uppföljningarna kommer ju inte som tidigare då ske på en halvårsbasis, vilket var fallet innan. Utan nu då så kommer det att ske på en 12-månaders basis. Och det som är intressant att följa nu då, när vi då har medianöverlevnaden, det är just då de här 5 patienter i den aktiva behandlingsarmen som då uppvisade fullständig tumörrespons, eller som man säger complete response. Och vid den här senaste uppdateringen så var de här patienterna vid livet. Så det är intressant att se då när man följer upp där. Du hade också en fullständig tumörrespons i den jämförande armen med sunitinib. Den här patienten avled dock under den första uppföljningsperioden. När man går vidare då, innan vi går vidare så bör man då säga att som sagt, inledningsstudien är i fas 1b, det här var en studie i fas 2 och de är olika stora, så Mereca var 88 patienter och Iliad var 21 patienter. Och när vi då tittar på aktiekursen så noterade vi en uppgång på cirka 4% på måndagen för Immunicum efter dessa resultat. Vi går vidare och tittar på en studie över sannolikheten för att lyckas med sin forskning. Vi har pratat om det här tidigare i programmet, men det som kommit nu det är alltså en ny studie på området och det är Amplion och Biomed Tracker som har sammanställt en massa olika studier och sen har de då kontrollerat hur många av de här forskningsprojekten kunde då ta sin forskning vidare från fas 1 till fas 2 till fas 3 och sen en marknadsansökan ut på marknaden. Och det man ser här då i grafiken som vi har framför oss, så har vi de olika faserna och sen är det då sannolikheten att gå vidare till nästa steg. Så det som står fas 1 där det är 63% sannolikhet för att nå framgång, betyder ju då helt enkelt att när du drar igång din fas 1-studie och allt annat lika och du inte vet någonting, så kan du då förmoda att du i 63% av fallen kommer att ha en framgångsrik studie och då tar det vidare. Vad säger då de här resultaten om man tittar på vad vi vet tidigare inom området? Jo, det här faller ju in väldigt mycket i linje med vad vi redan vet inom området. Och att när man står inför en fas 3-studie efter positiva fas 2-resultat så har man ungefär en slantsingling på om man kommer lyckas att komma ut till marknaden eller inte. Så för ungefär 50% chans när man går in i en fas 3 här då. Och varför är det då så här att det är mindre sannolikhet just inom fas 2 som ni ser där? Där står det ju 31%. Så det är ju till och med 2 av 3 fall som man inte lyckas. Jo, det finns en väldigt logisk förklaring till att det är just så här. För just i fas 1 så brukar man ju då gå in och testa säkerhet, du testar tolerabilitet, du kan göra som vi pratade om Bioinvents fall, en doseskalering, så du ökar dosen för att se vilken dos du ska komma använda i fortsatta studier. Och det här har större sannolikhet då att lyckas än just i fas 2, för då börjar man titta på effektivitet för första gången och det man kallar proof of concept. Så då behöver man ju visa effektivitet. Sen är det också en anledning till då att man kanske inte väljer att alla gånger och gå vidare till fas 3 just då med tanke på kostnaden. För kostnaden eskalerar ju i takt med att man kommer längre i forskningen och att studierna blir större och omfattar mer patienter. Och det finns ju ett flertal bolag på börsen som vi har som till och med har som affärsidé och tar forskningen upp till just fas 2. Och när man då hamnar i fas 2 för dessa bolag så vill man ju då att
en partner tar vid de dyraste studierna i fas 3 och sen hjälper med lanseringen. Och då fallerar det också projekt på grund av att du kan ha resultat som kanske är positiva i något fall men inte totalt positiva på helheten. Och det kan ju innebära att potentiella partners kanske inte är lika intresserade att ta det vidare. Så det finns många förklaringar till att man forskning inte går vidare från just fas 2 till fas 3. Och det gör ju då att man hamnar på de här siffrorna som vi hade då. Vi ska avsluta programmet nu, men först skulle jag bara vilja säga att just denna veckan så är det intressant att ha ögonen öppna just för oncopeptides som vi pratat om innan. För de har ju ett så kallat PDUFA-datum för sin läkemedelskandidat melflufen i USA. Och där väntas alltså ett besked kring deras FDA-ansökan. Och det är just under den här veckan. Så sista dagarna av veckan här nu kommer att bli väldigt spännande för alla som sitter med aktier på oncopeptides. Får vi se vad FDA säger. Sen har vi också när det gäller pandemin då har vi ju ett rådgivande möte imorgon fredag. Och det berör Johnson & Johnsons vaccin. Och det som amerikanska läkemedelsmyndigheten FDA då sa i sina möteshandlingar inför det här rådgivande mötet. Jo, det var just att bland annat att Johnson & Johnsons vaccin faktiskt tas i en dos till skillnad från bland annat Moderna och Pfizer som då tas i 2 doser. De flesta vaccin tas ju i 2 doser. Men det här tas ju bara i en dos, vilket gör det enklare i koordineringen med när man ger vaccinet. Och vi ska också vara medvetna om att efter det här rådgivande mötet så kan vi mycket väl få se ett snabbt nödgodkännande efter det. Om vi tittar vad som var fallet för Moderna och Pfizer när de hade motsvarande möten inför sina godkännanden. Och med det sagt så tackar vi för att ni har tittat på programmet och så syns vi åter om en vecka. Tack så mycket!